Ami, först och främst välkommen till Ljungskile får jag säga. Tack så mycket. Tänkte att du kunde bara kort lite grann om din fotbollsbakgrund. Förklara lite. Jag började spela när jag var 4 år tror jag. I Hemgårdens BK. Spelade där till jag var 12 kanske. Och sen gick jag till LFF, största klubben i Linköping. Division 3. Så gick vi upp. Jag kom upp i A-laget när jag var 15 tror jag. Så gick vi upp där samma år till Division 2. Och då blev jag, efter det blev jag värvad i OFF. Så jag har spelat i OFF från 16 till 23 år, 7 säsonger. Spelat 5 säsonger i Superettan och 2 i Allsvenskan. Senast nu i Allsvenskan. Vad är du för typ av spelare? Bolltrygg spelare, gillar att ha mycket boll, gillar att styra tempot i spelet och fördela passningar till mina lagkamrater. Gillar att möta boll men samtidigt avsluta anfallen. Så en bolltrygg spelare. Hur kom du i kontakt med Ljungskile? Jag var lite osäker på om jag ville vara kvar i OFF, så kollade lite mina alternativ. Pratade lite med min agent och så hörde Torano av sig. Och så satte jag mig ner och träffade honom och pratade lite om hur han ser på mig och hur Ljungskile vill spela fotboll. Så redan då kändes jag att det kändes jävligt bra. Sen hade jag träffat lite andra klubbar och så, men Ljungskile kändes bäst för dels för min fortsatta utveckling men också att laget kändes som att ha något bra på gång och Torano känns som en riktigt bra tränare. Så det var det som drog mig hit. Vad vet du om LSK? Inte så mycket. Jag vet att de har varit i Allsvenskan. Jag vet bröderna Wålemark, ja, 3 stycken. Jag vet att man brukar köra lite mer långbollar innan. Men nu har man blivit ett mer spelande lag som jag förstått det och sett på träning också. Att man vill spela lite mer fotboll och bli ett mer bollförande lag. Och det passar mig perfekt. Hur har tiden, nu har du nyss kommit hit, men hur har tiden varit sen du anslöt till laget? Det har varit roligt faktiskt. Jävligt skönt gäng. Jävligt lätt att komma in och trevliga killar. Och tränat jävligt hårt, så jag är nedtränad nu. Men nej, det har varit jävligt positivt faktiskt. Har du bra koll på serien? Ja, rätt så bra. Jag brukar följa rätt så mycket fotboll, mest spansk. Men jag känner nog till de flesta lagen. Jag har ju spelat Superettan i 5 år också. Och det är många lag som är kvar där sen. Vi spelade ju det senaste där för 2 säsonger sen. Så rätt så bra koll faktiskt. Då har du mött Ljungskile också tidigare? Ja, det var jag. Jag tror vi aldrig har slagit Ljungskile i Superettan. Jag är inte så bra faktiskt, men jag tror inte det. Faktiskt. Jag tänkte som sista fråga här, vad har du för personlig målsättning i år? Personliga målsättningen är att jag ska spela mycket och göra det bra och bidra med poäng. Men samtidigt så, senaste 2 säsongerna jag har legat i Superettan så har vi gått upp i Allsvenskan. Så det är min, jag ska inte säga något nu så för att Rane eller bli arg på mig. Men jag har min personliga att jag vill tillbaka till Allsvenskan. Så det är ju min personliga. Sen får vi se efter träningsmatchen och så hur laget ser ut och så får vi sätta ett med laget. Men jag tycker absolut det är ett riktigt bra lag. Faktiskt positivt för överraskad av vilken kvalitet det är på de flesta spelarna.